Igår kom han till Sverige. Världens högst betalde bibliotekarie, Stuart Talladega. Eller som han också kallas, the hardest working man in the library business. Tidigare i år skrev han ett kontrakt med Ohio State Library i USA som ger honom cirka 7 miljoner dollar för 3 år. Hans otaliga sponsorkontrakt med allt från bokklubbar till game-tillverkare ger honom minst lika mycket. Varför är Talladega den största? Talladega är ju på något sätt det är den kompletta bibliotekarien, va? Han är jättebra på inlån, han är jättebra på utlån. Han är fantastisk på katalogisering. Han är helt suverän när han hanterar mikrofischen. Det är liksom det är Pelé och Beckenbauer i samma person, va? Och det som jag tycker är egentligen mest imponerande, det är ju det att ju besvärligare förhållanden det är, desto mer överlägsen är han, va? Ta till exempel ett komplext utlåningsärende med allt från sladdiga tidskrifter till tjocka tegelstensromaner. Där finns det ju ingen som kan matcha Talladega. Och sen har ju den här grejen när han jobbar med 2 mikrofischapparater samtidigt. Och den är ju helt ensam om i hela världen. I Vasalo.